För att använda din personliga dator ska du logga in på EduGuest, välj nätverket och anslut. Om det inte lyckas, försök igen. Efter att du har kommit in på EduGuest-nätet så ska du också identifiera dig via webbläsaren. Öppna alltså webbläsaren. Webbläsaren ska öppnas automatiskt på följande adress. Det meddelar om säkerhetscertifikat, men du ska ändå fortsätta till webbplatsen. Det är väldigt viktigt att du gör så här. När du kommer in på webbplatsen så kan du använda e-postadressen och lösenord för att logga in. Därefter kan du gå ut på nätet helt normalt. Med Firefox ser det ut så här. Här ska du välja "Jag förstår riskerna" och därefter lägga till ett undantag. Och när du har bekräftat säkerhetsundantaget så skriver du in e-postadressen, lösenordet och använder nätet som normalt.